Och vi har ett nytt försök. Och de är iväg. Starten har gått i... Lyskap för Motosando. Ett och Motosando. Först över första gen. Tre Scalando. La mycket luft under... Mellan sig och den första häcken, hoppade högt över den. Sex Good Prince, åtta Well Fitted, avslutar fältet som leds av ett och Motosando in på första varvet. Bakom där finns andra, eller favoriten ska jag säga, nummer fem, Calvados. Som trea, två, Aban Nandi. Dessa tre har gått loss lite grann, har på fjärde plats. Sju Latradad. På femte ser vi tre Scalando. Sexa, åtta Well Fitted. Avslutar fältet. Det gör nummer sex Good Prince. Henrik Engblom på ett och Motosando går in i sjösvängen. Och alldeles strax kommer Björn Eklund att möta dem. Och de kommer ut och stora sjösvängen nu fortfarande med nummer ett och Motosando i ledningen. Han har en tre längder ner till Calvados, fem därefter Abanandi, vi har Latarod och de övriga följer hyggligt med. Fortfarande sist Good Prince, häck. Samtliga med, men det är tre star som har gått loss. Ett och Motosando före fem Calvados, två Abanandi. Två Abanandi tog några meter i det språnget. Ett och Motosando har nu på insidan om sig fått fem Calvados. Dessa två sida vid sida bakom skuggar nummer två, Abanandi. Sen är det faktiskt väldigt långt ner till fjärde placerade nummer sju, Latradad, som leder den andra klunga. På femte plats i rosa ser ni tre Scalando med Mark Stromsky. 6-8 Well Fitted avslutar fältet, gör fortfarande sex Good Prince. En tre star loss där framme. Tvåa Banandi har nu fått släppa några längder på ett och Motosando. Fem Calvados har fortfarande kontakt dock. Sen är det sju Latradad som anför andra klungan. Har nu i ljusblått fått upp åtta Well Fitted där i anslutning tillsammans med tre Scalando och sex Good Prince. De går in i sjösvängen, de är inne på andra varvet. Över till dig Björn. Här kommer de ut ur stora sjösvängen. Nu har Calvados tagit över. Nummer fem Calvados, för Motosando och Abanandi. Därefter en 3-4 längder till Good Prince som nu har kommit upp på fjärde platsen. Och vi kommer alldeles strax in för varvning. Vi har avverkat två varv av IKC-fonder. Svensk championördel med fem Calvados, ett och Motosando. Sida vid sida där framme. En halvlängds övertag för fem Calvados mot ett och Motosando. Tre är nummer två, Banandi, som försöker att haka på. Sex Good Prince, Christopher Roberts har satt fart där bakom. Men det går fort där framme i täten. Sex Good Prince gör ett försök dock. Femmar, sju Latradad, åtta Well Fitted och nummer tre Scalando ser ut att ha det svårt. Tre Scalando har släppt helt. Nu har nummer två Abanandi, Lucas Loop, kommit upp på andra plats. Och fem Calvados är nu nere på tredje när Henrik Engblom på nummer ett och Motosando försöker att rycka. Men två Abanandi följer där bakom. Fem Calvados ser lite tagen ut just nu när de går in i den sista svängen. Sex Good Prince försöker, men det är fortfarande långt upp till de ledande ett och Motosando, två Abanandi. Björn? Det dundrar av hovarna när de kommer ut ur sjösvängen för sista gången. Och Motosando, Sando i ledningen nummer ett, följs av Abanandi nummer tre, nummer två. Och vi har Calvados på tredje platsen nummer fem, fjärde Good Prince, sjätte nummer sex. Och sen är det utdraget därefter. Då har de tagit hindret, sista häcken. Henrik Engblom på ett och Motosando pulveriserar motståndet, får sin revansch. Ett och Motosando, Henrik Engblom. Före två Abanandi, Lucas Loop, fem Calvados, Tobias Hellgren, sex Good Prince, sju Latradad.